Hej och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Idag tänkte jag lägga ut min video på min allra första föreläsning som handlar om atypisk autism och ADHD. Och hur man kan bli behandlad av att ha just de här diagnoserna. Det ni kommer se är mig stå där uppe på scen och berätta om just det jag har varit med om och även hur jag har upplevt det att leva med atypisk autism och ADHD. Jag var väldigt nervös när jag gjorde den här föreläsningen. Många säger att det inte märktes, men inombords det var sån himla panik. Men det gick hyfsat bra ändå. Speciellt med tanke på att det är min första föreläsning. Sen på slutet så uppträdde jag även en rap-låt som jag skrivit. Som heter Livet. Så den är också med i denna föreläsningen då. Så jag vill tacka i förväg alla som tittar på den här videon. Tillsammans kan vi alla göra skillnad. Tack så mycket. Här kommer videon. Det där om autism. De största problemen som jag upplever med autism har jag delat in nu i fyra olika kategorier. Och då tänkte jag börja med känslor. För mig har ett väldigt stort problem varit att identifiera känslor. Så till exempel om jag till exempel lycklig till exempel. Hur känner man när man är lycklig? Jag har liksom svårt att identifiera, ja men nu är jag så här väldigt, väldigt glad och jag liksom så. Det kan jag ha svårt att identifiera till er just lycka. Och sen ifall man vänder på det så är det väldigt svårt att förstå andra känslor. Detta har jag dock blivit betydligt mycket bättre på de senaste åren. Innan kunde jag inte förstå någonting i princip av vad andra kände och hur de skulle reagera på ifall jag sa på ett visst sätt eller gjorde på ett visst sätt. Och på det sättet jag lärde mig att förstå andra känslor var genom att liksom jag förstår ju ifall någon börjar gråta, då förstår jag att den naturligtvis är ledsen och så. Men nu har jag lärt mig lite mer än att se över, alltså varför personen gråter. Så det var en tjej för ett par år sedan på ett ställe jag bodde som ofta grät och så. Och efter ett tag började jag förstå att det handlar inte bara om att hon är ledsen, utan det ligger något mer djupare i det. Precis som jag har också en väldigt hemsk bakgrund. Och alltså därför jag ofta gråter ibland på grund av sånt då. Sen har vi även kärlek och rädsla. Det hör ju till känslor. Men det är lite mer än så jag bad att lägga det i en annan kategori, för en egen kategori. Känna antingen mycket eller ingenting alls. Det har väldigt mycket också med min ADHD att göra. Att man känner väldigt starkt för en viss sak. Men också väldigt mycket med autismen att göra. Det är därför jag också är väldigt rädd att få känslor för en annan person. För det blir nästan som ett maniskt beteende för mig. Att när jag väl får känslor för någonting. Ifall man bara ska se som en kompisrelation. Som till exempel Fredrik, antingen hade jag tyckt om honom jättemycket eller så hade jag hatat honom. Men i och med att han och jag tycker så väldigt mycket och väldigt bra, så tycker jag honom jättemycket. Det var en person där för inte alls länge sedan, en kontaktperson jag skulle ha haft, som jag tyckte, nej, han är allt för nervös. Så det blev att jag svarade inte när han skrev till mig eller någonting sånt, just för att jag tyckte inte om honom, på grund av bara det. Sen har vi sociala interaktioner.
Jag kan knappt prata med en främmande person. Och det tror jag väldigt många känner igen sig i, att de inte riktigt kan prata med en främmande person. Men på grund av att jag knappt kan prata med en främmande person så brukar jag oftast isolera mig själv, speciellt här i skolan. Många av er kanske har sett i matsalen, så sitter jag oftast själv. Och det har inte jag någonting emot, för just det med det så är jobbigt att ta steg. Hej, du, jag sitter ensam, kan jag sitta med någon av er? Just för att det blir en väldigt stor påfrestning. Jag börjar prata med en person, blir jättekonstigt. Ifall jag skulle gå fram då, som sagt, och bara, men jag sitter helt ensam, kan jag sitta med? Det känns som en sak man inte gör, utan liksom det känns som att det är någon annan som ska ta steget, så att säga. Sen har vi sociala sammanhang. Och detta kan även tolkas som väldigt komiskt faktiskt. Jag gjorde ju en utredning på ett behandlingshem som jag bodde hos för ett par år sedan. Där de då konstaterade att jag hade atypisk autism. Och då var det någonting i den stilen att jag, min mental eller fysiska ålder är då hur gammal jag var då. Så nu är jag ju 17-18, men mentalt är jag typ 14-15. Och det kan få väldigt stora konsekvenser ifall jag är ute och är med vänner och så. För ifall jag är med någon som är typ 17-18 år, så blir det att jag blir mer barnslig i jämförelse med dem. Så det var lite om atypisk autism. Och jag är väldigt nervös, så vissa delar kanske jag inte riktigt får med. Sen har vi då ADHD. Och väldigt många är ju, känner ju igen sig att det är känt för ADHD, utbrott och sånt. Och det är väldigt många med ADHD just för att de är så hyperaktiva och kan inte riktigt, vad ska man säga, tänka klart. Men då har jag gjort, eller övat i många, många år, hur jag ska hantera mina utbrott. Det var det väldigt länge sedan jag hade ett utbrott. Men det jag gör, nummer ett, är att ta djupa andetag. Och det låter. Det är ju liksom det de flesta gör när de blir arga. Men sen har vi också stoppljuset. Som ni kan se där. Då är det grönt liksom. Det här funkar bra. Fortsätt så här. Gult är liksom. Nu får du sakta ner och ta det lugnt. Och rött är. Nu får du stanna. Tänk efter. Och sen. Går jag undan också när jag blir väldigt arg. Just för att jag vet att jag inte kommer kontrollera vad jag gör när jag får de här utbrotten. Och det som... sen har jag ett till hjälpmedel för att liksom hantera mina utbrott. Och det är ju musik. Skriva texter, eller skriva överlag. Skriva texter har jag fått väldigt mycket hjälp med. Eller jag började skriva texter, rättare sagt, efter att jag genomgått min skelningsoperation i ögonen. Jag vet inte varför jag började skriva just då. Men jag gjorde i alla fall det. De texterna då var ju helt kast. Men sen kom jag hit och började vara väldigt mycket med Fredrik och fick faktiskt väldigt mycket hjälp med textskrivandet och allt sånt. Och nu tycker jag att jag skriver hyfsat bra texter. Han sa för ett tag sedan att varför jag hela tiden skriver på engelska. Och då sa jag vet faktiskt inte. Han sa, men varför skriver du inte på svenska? Jag vet inte. Så är det för att
texterna kommer närmare dig. Och det ligger faktiskt någonting i det. Men som sagt, det bästa hjälpmedlet som jag har av allt är mina akvariefiskar. Det här kan verka väldigt random, men det är faktiskt vetenskapligt bevisat att personer som har sett eller har varit runt akvariefiskar eller fiskar överlag liksom blir mer positiva och sånt efteråt. Så när jag blir väldigt arg så kan jag sätta mig halvtimme, timme och titta på mina akvariefiskar just för att de ger sån lugnande effekt. Så är detta de fiskarna jag har. Sen har vi impulskontroll. Impulskontroll. Det största problemet som jag kan tycka just nu personligen är att jag köper saker som jag kanske egentligen inte behöver. Många kanske frågar sig hur jag hanterar detta. Det är genom att ställa tre viktiga frågor. Behöver jag denna saken? Antagligen inte. Kommer jag att använda det? Antagligen inte. Är det något viktigare jag behöver? Nej. Så säger jag alltid för att jag vill ha saken även fast jag inte behöver den. Just nu är det väldigt mycket saker som jag köper till mina fiskar som jag kanske kan vara onödigt, men jag gillar att göra det och då blir det att jag prioriterar det för andra saker som är viktigare. Som till exempel att köpa kläder eller annat sånt, betala skulder eller så. Men det var lite om ADHD. Nu handlar det om posttraumatisk stress. Precis som Fredrik berättade där om posttraumatisk stress, om traumatiska upplevelser. Ända sedan jag var väldigt liten har jag flyttat runt till olika behandlingshem och familjehem och sånt. Och två av ställena, jag tror det var två eller tre, var helt perfekta. Det var inga problem överhuvudtaget. Jag trivde som tusan liksom. Och jag verkligen märkte att de jag bodde hos verkligen tog hand om mig och ville mitt bästa. De gjorde det inte för pengarnas skull. De gjorde det för att de verkligen tyckte om mig och såg mig som person. Men sen så flyttade jag vidare från den sista bästa familjen till en familj där hon jag bodde hos då, vi åkte dit och var där några gånger och allt verkade bra. De hade PlayStation 2, det tycker jag är fantastiskt kul och god mat, liksom rikmanskost liksom och alltså fint område, allting. Och de hade också även en annan tjej som bodde där också. Och hon sa att det var jättebra här och vi kunde göra massa kul och allt sånt. Och när jag väl flyttade dit var jättebra i början. Men när jag har flyttat runt så mycket har det blivit att jag testar gränser och spelar ut personer. Vad jag menar med det är att som till exempel jag flyttar hem till någon och så liksom testar jag vad deras gränser går. När blir de riktigt förbannade? Och det är lite så det har varit på de här ställena. Men det är inte rättigheten att bli misshandlad eller misshandla ett barn. Vilket jag blev på det här första stället. Som var riktigt hemskt. Posttraumatisk stressen fick jag från den första familjen som var riktigt hemskt. Vi vet inte exakt vad, men jag fick det i alla fall därifrån. Efter att jag hade flyttat därifrån så flyttade jag hem till jag kommer inte riktigt ihåg, men antingen flyttade jag hem eller
Det var något sånt. Och sen hamnade jag på ett där behandlingshemmet då, där de fastställde atypisk autism. Det var, jag tyckte personligen, jag har bara bra minnen från det stället. Det, vi hittade på mycket kul och sånt liksom. Men efter det så fick jag flytta till en till familj. Och det är där jag har mest minnen ifrån. Sexuella övergrepp till exempel. Det var den bästa perioden i mitt liv. Just när jag var lite äldre och jag kom ihåg mycket mer. Var mycket, blev manipulerad och lögner hit och dit om att min familj inte älskar mig och min pappa använde droger och allt sånt. Det ska inte ett barn behöva höra som är bara 10-11 år. Inget barn ska behöva höra att deras familj inte älskar, att deras pappa använde ditten och datten. Men efter att jag bott där, jag tror det var 2 år eller något sånt där, så började socialen märka, hon som hade som socialsekreterare, började märka, för jag bet väldigt mycket på naglarna, för jag var väldigt rädd för de här personerna. Och då hade hon köpt en napp åt mig, för att jag skulle sluta bita på naglarna. Det gör man liksom inte till en, ger man inte till en liksom 11-12-åring liksom. Och det var då den här socialsekreteraren märkte att det var någonting som var riktigt fel. Och efter mycket om och men så fick jag flytta hem. Det första som vi gjorde var att åka till läkaren en gång på. Och det konstaterade att det var kraftigt undernärd. Och massa sånt då. Men så kan man tänka sig, ja, då har du naturligtvis fått rättvisa efter detta. Icke. Det är precis som socialen har sopat allting under mattan. Vi har inte fått någon rättvisa överhuvudtaget i detta. Och så många år som vi har försökt och, men fortfarande ingenting. Jag är väldigt irriterad och arg och sårad av socialen. Då de har en makt att sätta, alltså liksom ge rättvisa, de ska se till så att barnen får det bra när de får komma till en fosterfamilj. Men istället inga kontroller på stället eller någonting. Utan du ska vara där, punkt slut. Och jag är rädd för andra barn här uppe i Sverige som blir utsatta för sexuella övergrepp och blir misshandlad av fosterfamiljer. Ett barn som behöver särskild hjälp ska inte behöva bli utsatt för det. Inget barn ska behöva bli utsatt för det jag har blivit utsatt för. Det här är som sagt väldigt, väldigt tungt. Men jag har haft min familj. Min familj har, det är mitt liv. De har räddat mig på ett sätt som jag trodde aldrig jag skulle komma över det här. Och då har jag inte helt och hållet, men jag mår betydligt mycket bättre än vad jag gjorde då. Jag får hålla på med min musik som jag älskar mest av allt. Och jag har fått hjälp av en underbar mentor som verkligen har liksom tjatat på mig, liksom go get it liksom. Och det finns ingenting, jag tror inte en mentor kunde åstadkomma det. Så idag, eller nu ett tag, så har jag hållit på med en låt, en rap-låt på svenska. Grejen med den här texten är inte att jag ska låta bra, utan det är texten, det är budskapet i texten som spelar mest roll. Och jag tänkte att jag skulle framföra denna för er, just för att visa att det är inte okej med att socialen inte sopa allting under mattan och allt sånt. Men jag tänkte att ni skulle få höra den.
Va? Spelar ingen roll. Mörka livet, men när jag tog klivet mot det ljusa livet har det bara blivit kaos. Förr eller senare har det gått åt helvete. Mitt samvete, ja, det har varit där, men det har jag valt att förneka då smärtan utan att tveka varit för svår. Det har varit med om är sjukt. Jag föddes i en fin familj, men direkt flyttas jag runt på grund av en massa strunt. Och socialen och jävla idioterna, hur fan kunde de flytta mig till en familj som misshandlar barn? Ni hade all makt, era äckliga händer, en makt som ska användas till att skydda barn. Trots den smärta jag utsatt er för, jag har lovat mig själv att aldrig såra er igen.